Den här säsongen av Robinson börjar, tro det eller ej, närma sig slutet. Finalveckan är snart här. En person som tidigt fick mycket tv-tid är Maureen Eisik, 39. Proffsdansaren från Stockholm hamnade i konflikt efter konflikt och upplevdes av många som kaxig och gapig. Redan i andra avsnittet började hon argumentera med C. Lindström, 60. Det hela handlade om vem av kvinnorna som skulle vara på vilket position under en av de första tävlingarna i Robinson. Maurin var då snabb med att välja ut sig själv till det hon ville göra, utan att rådfråga någon annan. Maurin, odemokratiskt, valde ut sig själv. Jag vill nog att alla i laget är med på vilka det är vi ska ha på respektive position, sa si då. Maurin tyckte tvärtom att det var si som inte lyssnade, si tog tag i taktiken, sen kände jag att hon fortsatte och fortsatte. Där kände jag bara lite, ah, låt andra komma in, sa hon. De senaste veckorna har däremot Maurin haft en mer tillbakadragen roll. Hon har inte alls fått lika mycket tv-tid eller chanser att sitta i synk ensam framför kameran. Det förklarar programmets exekutiva producent Caroline Norby så här. Deltagarna tar olika stor plats under säsongens gång. Maurin var till exempel väldigt tongivande under de första veckorna. Mycket styrs också av händelser i programmet, vem som vinner en tävling, får ta del av ett pris och så vidare, säger hon till Nyheter 24.